Hej allihopa, välkomna till en helt ny video här på min kanal. Och som ni ser fram på skärmen så blir det ett spel jag inte har spelat förut som heter Darwin Project. Uttal vet jag inte, men ja. Så jag tänkte spela det nu och se hur spelet är och lite så. Så tar vi lite träd. Det blir skitbra. Måste vi göra lite pilar. Så. Tar det här också. Här har vi lite sånt. Yes. Här har vi en karta. Okej. Så vi har någon i vår zon här. Yes. Där. Och jag trodde det var någon på taket. Shit. Det blir lite min som blir så nu. Jag pallar inte lägga ruschen. Darwinian shipment has arrived. Två bilar till fixar vi så. Det blir shit bra. Där har vi tillträd. Så, visst har vi en till pil. Ett träd är väldigt bra att ha ifall vi behöver göra en brasa så vi inte dör av kylan. Där dog någon. Den där har vi hackat. Där dog en till. Yes. Ska vi se. Vi drar hit då, tänker jag. Nu är det många. Men vart har vi alla då? Skulle gärna vilja ha lite fakt. Bra, inte min son. Har vi en kista också? Det är väl alltid nice. Hur en sån. Ja, jag försöker lära mig vad allting sånt är. Det här är som en glider. Ja. Ja. Nu tar vi och gör en brasa och då är det alltid bra träd. Medan vi håller på med brasan ska vi göra upp några pilar. Där. Och där får du ju. Där. Nice. Då drar vi. Men tjenare. Men på riktigt så drar han också. Vi tar den här. Egentligen behöver vi inte döda den, men... Stack han där. Där satt han. Här var det ganska mycket träd, tror jag. Så, kan ha buggat lite här, men... Jep. Gör vi en till pris har vi 8. Då har vi inga fler. Perfekt. Då är det alltid bra att trä med sig. Ifall det blir fallet man behöver fler pilar och sånt. Det där. Bam. Det var nice. Men yes, vart har vi alla då? Det får man ju inte ha något. Vad gör den? What? Aha, det är en rökbomb. Okej. 150, 150. Måste vi ta några fler?
Hoppar vi hit. Hallå, jo. Det är till om ni ser någon. Nej, det går inte, men... Yes, men vart har vi alla? Det är liksom 7 pers kvar och jag har inte sett en enda. Jag gör den, tänker jag. Aj. Och då har vi en sån här. Ja, oh, nice. Så att vi måste campa lite. Oh, nu springer vi. Det går inte att ta det där. Det gick. Nice. Så. Darwinian shipment has arrived. Vart har vi alla? Oh, en låda. Nice. Southwest zone is now forbidden. 5 zones remaining. Yes. Någon karta in, det har vi. Och det är en på mig här. Den brasar där uppe. Killar där inne. Där har vi den. Död. Nice. Tar vi upp en brasa. Så ser upp hans loot här. Nice, det är sådär vi jobbar. Dö. Är den till på väg hit nu då? Ja, jag är redo. Okej, det är någon här. Här har han också. Där står vi. Där. Då kör vi att alla vanor då. Så vi tar dem. Okej, det är en på väg mot oss. Vi går ut för lite fight, tänker jag. Jag vet inte vilket håll det var han kom från. Där! Oj, shit! Titta, noob. Hur lever den där snubben? Tack. Ta skott. Nice. Vi tar den. Där. Då kör vi. Vi går in och tittar vart den andra snubben är. Han är på väg hit. Vi går föran. Vi går föran. Var han där? Där har vi en. East zone is now forbidden. 3 zones. 150. Nej, riktig rackare där. Southeast zone is about to be. Vi kör vår taktik här inne. Har vi pilar här? Det kan jag ta. Vi går för den. Jag bryr mig inte. Dör vi liksom. Han har gjort fällor och allting.
tar vi han då? Inte vågar sätta mig här. Det vågar jag. Tar vi han? Va? Han dragit? Nej, det hade han inte. Sådär. Det är så vi jobbar. Tack för att du kollade på den här videon. Du får jättegärna prenumerera, like om du gillar det här. Du får skriva i kommentarerna om jag ska spela mer eller ja, något annat spel jag kanske kan testa. Så, då ses vi i nästa video. Hej då!